Nu ja, äntligen vi tillbaka, får vi återigen trion. Höra ditt tyckande och ja, vetande om olika filmer. Ja, vi börjar med Stephen King. Det här är ju en serie böcker, The Dark Tower, och nu har det blivit en film. Och jag har redan oro när man ser längden på filmen, för sådana här filmer, som till exempel Dark Tower här, det är ju en sån där film som ska vara typ cirka 2 timmar i alla fall. Men den är liksom 1,5 drygt. Och då blir man orolig. Du skulle klaga på att den var för lång. Mm. Nej, den är 1,35. Vad är problemet men det med det? Nej, men det, då känner man att då har man nog svårt att få till vad som är Avengers så många, många år sedan var så. Vi ska inte gräva ner oss i det. Men vi med prostataproblem tycker att det är toppen. Ja, jag förstår. Jo, men det är ju så. Woody Allens 90 minuter, visst. Det är perfekt. Hur som helst. Träningsverket får du vad det handlar om är, vad det handlar om är det här tornet som mannen i svart, Matthew McConaughey, försöker med barnens tankar, det är Stephen King det här va, försöker släcka ner så att jorden, alltså att han ska ta över jorden, ondskans makt. Det är ju liksom det är onda mot det goda. Och sen har vi då en gunslinger, Roland, Idris Elba, suverän, bra skådisar va, som då är försvarare det här. Och vi kan väl titta på en scen så får lite känsla för feeling vad det här är handlar om. Did you miss me? Run! You tell the kid what happened to the old crew. You tell him that everyone that walked with you dies by my hand. We both know that death always wins. That's the deal. Not this time. Your soft-skinned mother. Your gunslinger friend. Face me. Your whimpering excuse for a dad. Stop hiding behind your magic and face me, Walter! Det är lite teatralt, va? Nästan lite Shakespeare. Inte det, jag vet inte, men det är översminkat. Ja, det, alltså, det här är inte... Det är en hittepåhistoria, det kan väl få vara lite dramatiskt. Den unga pojken som ska vara räddningen och så då det onda mot det goda. Så här. Och så är det lite Excalibur och lite västernmyt och lite sci-fi och fantasy. Det blir för många, alltså det blir ett mishmash som jag inte kan ge mer än 2 solar, alltså godkänt. Och för att du är rätt förtjust i Matthew McConaughey. Ja, vem inte det? All right, all nej, det var inte, all right. Nej, det var inte det nu. Ja. Det var någon annan. 2 solar. Mm. 2 solar, okej. Okay. Det är vi till den. Då går vi vidare. Okej, okay. Beredd nu för det blir värre tyvärr. Hitman's Bodyguard, Patrick Hughes har gjort en film. Det är en sån här buddy movie, ni vet 48 timmar, 2 stycken olika... Ja, de har egentligen samma yrke. En är en hitman, en är en livvakt liksom. Och nu måste Ryan Reynolds måste vakta Samuel Jacksons liv. För han ska vittna i Haag mot Gary Oldman som spelar en vitrysk diktator som mördat kvinnor och bra barn. Skådisar. Ja, bra skådisar. Ja, Richard E. Grant är med också och Salma Hayek är med. Är det komedi? Det ska alltså vara komedi med ultravåld och tortyr och blodet som stänker. Okej, okay? Så är det. Jag har väldigt svårt för det här. Vi kollar på det här, Hitman's Bodyguard. Transport is in there. That blood do... What the... You know how long I've been waiting for this? Oh, no, no, no. I'm not gonna look. No, mother! Ja, men skönt soundtrack. Skönt soundtrack. Nästan Baby Driver-klass. Jättebra. Och det är det enda som är bra i det här. Jag ger det här 1 sol. Jag tycker det här är förfärligt. Jag satt i 2... Den här tar aldrig slut. Den är 2 timmar lång. Det är inte så lång. Att du är på extra surgubbehumör idag eftersom du inte har fått bada i varmt vatten i Skåne. Som... Jag äter inte socker längre, men nej. Alltså, det här är hemskt. Alltså, believe me, alltså, detta är inget bra. Men jag säger det... Alltså, det finns vissa som tycker det är kul att se roliga, kvicka kommentarer och sen är någon som får halsen av skuren. Jag ser gärna skräckfinner, blodet stänker och det är knivar, rycks och sånt. Men den här blandningen, va? Att göra och så skoja med den här fischen, med bodyguard-fischen. Nej, tack. Ja, då blir det... Det blir en sol. Den, alltså. Det är inte alltså, mycket. För min del. Då, så vill du börja med att recensera Super Swede som handlar om... Det kan jag göra. Det är en dokumentär. Kanske ska påminna alla som inte vet vem Ronnie Peterson är. Det är en legendar. En av de bästa reseförarna. Den bästa svenska och i världsklass. Klassiskt dokumentärgrepp, synkar med personer i omgivningen.
varvat med dokumentära filmer från, från ingen berättar oss som beledsagar oss, utan det leds av. Vilken berättelse vi får oss till handa? Vi får ju den storyn från traktorn som morfar byggde, va? Som den byggde en liten minitraktor till bröderna. Och sen så go-karten. Vi får pappa hela byggde storyn. Också resebil. Och pappan var med och byggde go-kart och F3-bilen, tror jag. Du får hela storyn. Och den är berättad i svartvitt i de nytagna, alltså intervjuerna. Och sen är det då hemmabio, alltså hemmafilm, du vet, så. Och vad jag tyckte att man fick också, man fick, han blev ju aldrig världsmästare. Han vann ju FN, men han var så nära. Mm. Och alla vittnar om att han egentligen borde det, men det var en uppgörelse i stallet. Mario Andretti var första före. Ronny Persson skulle hela tiden få släppa förbi honom. Den storyn fick man bekräfta. Ja, det var kul, för jag minns detta som tonåring då, att just det här när han kom tillbaka till från Lotus, var han emellan där, och så kom han tillbaka till Lotus, då var han andra för, fick aldrig köra om honom. Vi kan väl titta lite så får du se det här coola bilder. Formula One in the 70s was very glamorous, very colorful and very exciting. Det är klart, innerst inne, man vill alltid rädd, men jag är inte orolig och nervös under ett lopp. The Lotus cars were always faster, but they were always more fragile. If you raced for 5 years, there was a 2 out of 3 chance you were going to die. Är det en Lotus? Det är Ronnie Peterson som vinner. Ronnie didn't have the crown, but he had the ability to be that. There are people in life you meet, some you don't even realize that they're here. Jag tycker det är häftigt att se det här. För mig funkar det jättebra, just att jag var tonåring när detta hände. Det som man kan säga att man saknar lite är åren emellan Lotus-engagemangen. Var han var i olika stall där, det har man liksom tappat de 2-3 åren där. Han var i några stall som inte hade chansen. Jo, så de liksom. Men vad man får också bilden av hur livsfarligt det var på den tiden. Rullande kistor alltså. Kallar de det alltså. Jag tycker det här är 4 solar. Hur många skumbanor nu vill ge det, men för mig är det 4 i alla fall. Jag tycker det, jag blir väldigt tagen. Jag har sett den 2 gånger. Jag också och väger åt 4. Mm. Och vi ska säga att Ronny Petterssons dotter, Nina Kennedy, som förekommer hela tiden i filmen, hon kommer hit imorgon. Men man minns ju hur som helst den här, jag som inte har sett filmen, men jag vill verkligen göra det, den här otroliga stjärnglansen som var kring Ronny Pettersson. När dödsbudet kom, hur det spred sig i det här lilla radhusområdet där man växte upp. Ja. Nej, det jag tycker mycket om. Jag tycker mycket om. Jag har sett den 2 gånger. Jag tycker mycket om den. Nu måste vi gå jättefort på en film som är en spansk historia. Madrid 2011, hetaste sommaren i modern mannaminne. En våldtäktsman, en rå våldtäktsman som våldtar och mördar äldre kvinnor. Dödens apostel. Vi kollar på en scen här när de kommer till motplats. Para! No, no puedes levantar el cadáver. Es mi caso. Que no! El caso es mío. Yo llevo homicidio. Con violación. El caso es del que llega primero. Explícaselo tú por el amor. Velarde, no es momento ni lugar. ¿Pero qué haces? ¿Qué haces? Llevaosla de aquí. Llevaosla. Ahora mismo, llevaosla. ¿Qué haces? Estamos en la calle. ¿Qué haces? La han violado. No lo sé, Velarde. ¿Cómo puedo saber yo ahora mismo? Inútil. ¿Qué has dicho? ¿Qué has dicho? Es que no te he entendido muy bien. ¿Qué has dicho? Inútil. La ha llamado inútil. Vámonos, anda. Que todavía nos dan una paliza. Väldigt realistiskt filmat på gatan. Otroligt bra, måste jag säga. 4 rejäla solar till den här filmen. Dödens apostel. Dödens se apostel. Den här. Mycket bra, alltså, verkligen. Och jag vill se då Dark Tower 2. Hitman's Bodyguard, sorry, 1. 4 till Super Sweet. Och Super Sweet som vi pratar om imorgon också. Tack, Ronny. Fint. Mm.